Tjena. I den här videon ska jag ha en sån här intervju eller sån här presskonferens, vad ska man kalla det, med Henrik Tidén. Det ska vara 10 frågor, 7 handlar om fotboll och 3 om vanligt. Jag ska säga först 5 som handlar om fotboll, sen 3 vanligt och sen 2 till som är vanligt. Henrik Tidén, hur mår du? Jag mår bra. Okej. Nu när Barcelona bytte ju Munir El Haddadi mot Paco Alcacer. Mm. Vilken kunde ta alltså utvecklas och sånt i Barcelona bättre? Glöm ej att motivera. Vad tycker du? Va? Jag hörde inte. Munir eller Paco, du vet de två. Ja. Vilken skulle utvecklas där i Barca bättre? Alcacer faktiskt. Alcacer. Varför? Munir, han hade ju med Messis plats just då. Ja, men så går honom inte. Om honom till en anfallare. Så att, jag tror Alcacer kan komma fram lite mer. Ja, Munir kanske. Alltså, han lag är så här, du vet, på den där nivån som Valencia, Villarreal, Celta, de nivåerna. Tack. Nästa, Benzema eller Morata? Vilken är bäst? Just nu säger jag Morata faktiskt. Och jag gillar honom mer också. Varför just Morata? Jag tycker Benzema har varit loj. Han var ganska bra säsongen 2015-14. Men han har varit ganska loj. Han har inte hem, det har inte hänt så mycket. Jag tycker Morata har varit lite kvickare. Nu när Bale är skadad. Vem ska de ha? Asensio, Isco eller Vasquez? Alltså jag tycker Isco har varit lite sådär. Asensio har också varit bra, men jag skulle säga Vasquez. Vasquez, ja, han är ju, det är hans plats egentligen. Ja. De två bästa fotbollsspelarna just nu i Sveriges landslag. Emil Forsberg och Marcus Berg. Okej. Alltså VM är ju snart. Det är bara ett år kvar. Vilka tror du de 3 stycken favoriterna? Tyskland, Brasilien och Argentina. Ja, Frankrike trodde man ju på EM. Ja. Nej, alltså Belgien menar jag. Ja. Ja, men det alltså gick ju inte bra för dem. Men Argentina är ju på väg att trilla ur i VM-kvalet. Ja. Jag tror Belgien kan komma till en semifinal i VM ändå. Så. Ja, men Brasilien, jag tror att det är de som tar det. Jag tror det. Ja, men då är det. Ja, favoritmat. 2 stycken, säg. Pizza och lövbiff med pommes frites. Vad gillar du mest för väder? Varmt eller kallt? Alltså väder. Lite mitt emellan. Att det är varmt. Fast att det blåser lite. Ja. Säg 3 stycken favoritsport. 1. Fotboll. 2. Hockey. 3. Det kan också vara motorsport. 3. Formel 1. Okej, nu är det 2 fotbollsfrågor igen. Liverpool eller Manchester City, vilken alltså har visat sig bra eller bäst? Eller? Alltså City inledde ju ligan jättebra och då trodde man att de skulle ta hem det ganska lätt. Men det är ju Premier League också. Ja, men sen hände något. Så att, just nu säger jag Liverpool har visat sig bäst. United eller Tottenham? Alltså United är ju bättre, alltså om man tittar genom tiderna, mycket bättre. Men United tappade ju väldigt mycket också sen. Mm. Ferguson stack. Förra året så kom ju Tottenham igång, så att Tottenham har varit ganska bra. De har tappat i slutet av säsongen förra året mot Liverpool. Otur. De möter alla svåra lag nu. Och det här året mot West Ham som de kanske borde vunnit egentligen. Men alltså just nu säger jag nog Tottenham. Om man ska räkna över alla tider säger jag United. Men vi ser ju om nästa vecka de ska ju möta varandra. Ja. Då ser vi. Tack för de här 10 frågorna, Henrik Tidén. Varsågod.